Så, tack så jättemycket Jan. Tack för att du gav oss skrämselhicka så här på fredagmorgonen. Det kan behövas ibland. Jag tänkte väl ge en liten annan bild av hur vi bör bete oss, eller hur vi kan bete oss och hur vi bör bete oss på nätet, i synnerhet kopplat till vår användning utav BankID. Jag heter inte Andreas Bergqvist, utan Kristoffer som sagt, jobbar med produktutveckling på BankID. Och innan jag går in på lite grann på vad BankID är för någonting och hur, vad vi bör tänka på, framförallt ur ett säkerhetsperspektiv när vi nyttjar BankID, så tänkte jag ta lite kort om vad BankID kanske inte är och varför BankID behövs. Vi börjar här. Vi kommer få en lösenordsskola alldeles strax. Jag kommer inte vara så långrandig då kopplat till lösenord, men vi alla använder ju lösenord på olika sätt, i synnerhet när vi använder våra datorer hemma eller tjänster på internet i olika, på olika sätt. Och ett lösenord kan man säga, det är ett sätt att logga in på datorer eller hemsidor. Och i bästa fall så kan ett lösenord se ut på följande sätt. QDD 52 och så vidare. Det här är ett fantastiskt lösenord på alla sätt. Ett väldigt starkt lösenord. Problemet är att det här är ett lösenord som är helt omöjligt att komma ihåg. Så det här lösenordet måste ni skriva upp på en gul lapp bredvid datorn. Och när ni väl försöker ange det här lösenordet sen, så kommer ni stava fel och det här kommer ju ta en faslig tid. Så att det här är ett lösenord som aldrig kommer återanvändas på andra tjänster heller. Och det är ju ett väldigt starkt lösenord om man inte återanvänder det heller. I de flesta fall ser dock lösenord ut på följande sätt. Sommar 2022 eller vinter 2022. Vissa företag eller tjänster kräver att ni har ett specialtecken i lösenordet. Och då drar ju alla till med det gamla hederliga utropstecknet på slutet, eller hur? Och handen på hjärtat, de flesta där ute, här inne, tror jag använder samma lösenord i någon form på flera olika ställen på nätet. Och varför är det då dåligt? Jo, om någon utav de här hemsidorna eller tjänsterna blir hackade, så är ju er identitet så att säga hackad på alla ställen när ni använder samma lösenord. Så det finns två problem. Vi har en svag säkerhet i det ena fallet och vi har en ganska så stark säkerhet i det andra fallet. Men det är omöjligt att använda den här starka säkerheten. Vi glömmer helt enkelt bort våra lösenord, oavsett om vi är unga eller gamla. Så, där kommer BankID in. Och BankID, det är ju inte ett lösenord. Man kan väl förenklat säga att man kan se på BankID som en nyckel. Och den här nyckeln är någonting som du på ett visst sätt låser upp med antingen en PIN-kod, ditt tumavtryck, Touch-ID. Eller med ansiktsigenkänning om telefonen tillåter det. Och ett BankID är ju också en digital identitet som faktiskt är ursprungsidentifierad. Du har ju någon gång på resans gång blivit kund i en bank som ger ut ett BankID. Och du har också varit inne på bankkontoret och visat upp en ursprungsidentifiering. Det vill säga en ID-handling, ett pass eller ett ID-kort. Och banken har ju också gjort en hel del kontroller utav den här ID-handlingen. Man har tittat på äktheten, man har granskat dig som kund och så vidare och sett att det här är en giltig ID-handling innan man så att säga släpper in dig i BankID-samarbetet. Det här gör ju också att du behöver vårda ditt BankID ganska ömt. Du behöver vårda ditt BankID på samma sätt som du vårdar ditt pass eller dina ID-handlingar. Du lånar ju till exempel inte ut ditt pass till någon. Ja, som Janne var inne på, du lånar inte ut ditt pass till någon som ringer sent på kvällen och hävdar att man är någon. Och man lånar inte heller ut sitt pass till en familjemedlem när man går igenom passkontrollen på flygplatsen. Så tänk på det. Se på ditt BankID på samma sätt som du ser på ditt pass eller dina andra ID-handlingar. Så kommer det här bli en fantastisk möjliggörare. Med ett BankID så kan man göra framförallt två basala saker. Du kan identifiera dig eller logga in. Det här kan man göra på olika hemsidor eller tjänster eller hos företag och myndigheter på nätet. Och du kan också skriva under avtal på olika sätt. Och de här avtalen som du skriver under eller signerar med ditt BankID, de är ju ur ett juridiskt perspektiv precis lika starka som ett fysiskt avtal som du skriver under med en penna. Och förhoppningsvis också en kontroll av att du är du. Så att du kan identifiera dig. Och du kan skriva under avtal.
Och om man använder sitt BankID på rätt sätt och tänker säkert när man använder sitt BankID, så ger det en enormt massa möjligheter både för dig som privatperson och för företag och myndigheter, i synnerhet i dessa distanserade coronatider. Tittar vi på BankID-användningen i Sverige, så kan man säga att ett BankID kan du få förutsatt att du har ett svenskt personnummer. Vi har idag ungefär 5000 tjänster, företag, myndigheter, hemsidor ute på nätet som använder BankID som inloggningslösning. Och det här blir bara fler och fler. Vi har idag drygt 8 miljoner användare utav BankID. Alltså 8 miljoner människor som har BankID installerat på sin telefon, sin padda eller sin dator. Och de här användarna är väldigt glada i att använda BankID. Jag tror att vi under förra året hade ungefär 6 miljarder användningstillfällen. Och om man smetar ut det över hela året, så landar vi på någonstans i snitt 200 BankID-användningar per sekund, dygnet runt, året runt. Så det, man kan säga att det är en faslig trafik där nere i BankID-trafiken. Det är mycket ettor och nollor som studsar. Och vi använder ju gärna BankID. Vi använder BankID på förmiddagen när vi tittar på våra pensionsinnehav på Pensionsmyndigheten. På eftermiddagen när vi hanterar våra räkningar och dricker en kopp kaffe. Vi använder BankID på kvällen när vi tittar på vår aktieportfölj eller när vi swishar födelsedagspresenten till dottern till exempel. Och vi förutsätter ju att BankID fungerar och är tillgängligt. Och det är inte bara vi som användare som gör det. Vi har ju 5000 drygt tjänster och företag där ute som förlitar sig på att BankID är uppe och släpper in sina kunder. Och om vi inte skulle vara det, det här har som tur var inte hänt så ofta i alla fall, så kommer det definitivt skrivas om det i medierna. Det kommer vara snabba att snappa upp det här. Vi har en väldigt hög tillförlitlighet. 99,1 antal niers upptid, vilket är väldigt, väldigt bra. Med den här typen av möjligheter så följer ju också en hel del ansvar och en hel del utmaningar. En av de här utmaningarna är det som Jan var inne på förut. Hotet från bedragare. Ett BankID är ju en väldigt potent nyckel in i många olika tjänster i samhället. Och kommer jag över ett BankID på bedräglig väg, så kan jag göra en hel del skada för mitt offer. Jag kan till exempel tömma kontot på pengar. Jag kan till exempel ta lån och krediter om den personen som jag bedrar inte är särskilt förmögen. Jag kan gå in på olika typer av myndigheter och komma åt känslig information eller ändra på engagemang. Och i takt med att mängden tjänster som använder BankID växer, så växer också möjligheterna för våra bedragare att nyttja det här på ett felaktigt sätt. Och om vi pratar om hotet och varför det här är farligt, så kan vi konstatera att en dator eller ett system som sådant är relativt svårt att hacka. Det krävs ganska mycket teknisk kompetens, det krävs mycket förberedelser, det krävs mycket tid och engagemang från bedragarna för att göra det här. Vad som däremot är väldigt enkelt att hacka eller lura, det är ju du och jag. Det är Jan som föreläste tidigare till exempel. Trots den här förkunskapen, trots att man vet hur man bör agera, så lyckas bedragarna hitta tillfället när du och jag är extra känslig eller extra mottaglig. Det kan vara på fredagskvällen ikväll efter 2 glas vin. Det kan vara när Bertil, 69 år, har lagt ut en båt till försäljning på Blocket. Och en väldigt intresserad köpare, potentiell köpare, hör av sig. Och hävdar då att Bertil behöver ju bara lämna ut sina kortuppgifter för att han ska få in pengar på sitt konto. Och han behöver också godkänna detta med ett BankID senare. Eller det kan vara kanske samma fredagkväll när någon är ute på nätet och är kärlekstörstande ute på olika dejtingsajter till exempel. Bedragarna lyckas hitta oss, du och jag, vid de tillfällena där vi är extra känsliga och extra exponerade.
Och det här kan ju föranledas på olika sätt, till exempel med ett mejl där vi får skrämselhicka, eller med ett telefonsamtal om att vårt bankkort, att det har dragits transaktioner på vårt bankkort till exempel. Så hur går det till? Jo, Jan var inne på det tidigare. Det finns massa olika sätt för våra bedragare att ta kontakt med oss. Det absolut enklaste är att ringa till någon på kvällen och säga hej, Birgitta, jag heter Peter, ringer från internetbanken. Vi kan se bedrägliga transaktioner på ditt konto och det enda du behöver göra för att spärra dessa transaktioner är att ta fram din bankdosa eller din telefon med bank-ID. Har du möjligtvis din bankdosa till hands? Och vi svenskar är, jag ska inte säga lättlurda, men vi är hjälpsamma. Vi är ibland naiva och vi är ganska enkla offer för att gå på den här typen av bedrägerier. Så sammanfattningsvis, tänk efter. Vad är det vi kan göra för någonting? Först och främst, använd aldrig ditt bank-ID på uppmaning av någon annan. Om det är någon som hör av sig, oavsett om det är via sms, via mail, via telefon, via Facebook och sociala medier. Använd inte ditt bank-ID på uppmaning av någon annan. Det är det absolut enklaste, vad ska man säga, universalverktyget för att inte bli lurad. Om du väntar ett samtal från någon, du vet att banken eller pensionsmyndigheten eller försäkringsbolaget ska höra av sig. Utmana dem. Motring. Ta själv kontakt med företaget till exempel. Som vi hörde tidigare så är bedragarna väldigt duktiga på att få det att se ut som att de själva ringer ifrån banken. Man kan spoofa ett nummer till exempel. Det är lätt att få ett sms att se ut att det kommer från banken eller från ett visst företag. Tänk efter före. Verkar det rimligt så att säga att jag har blivit utsatt för det här? Och om någon påstår att du har vunnit då? Det har ju hänt säkert, att vi har vunnit olika saker. Ställ dig frågan, har du ens spelat i den här ICA-tävlingen till exempel? Har du ens ställt upp i ICA-tävlingen? Troligen inte. Vi kommer ju alla ihåg Leif Loket Olsson i Bingolotto. Han ringde ju upp och för ett antal år sedan och gav glada besked om färgfemman. Men för det första är Leif Loket Olsson pensionerad sedan länge. Och för det andra så avkrävde inte Leif Loket Olsson dina kortuppgifter eller bank-ID-inloggningar eller bankdosekoder i samband med detta. Du fick faktiskt spela på färgfemman ändå vid den tiden. Så, sammanfattningsvis, låna aldrig ut ditt bank-ID till någon. Ditt bank-ID är din personliga, starka ID-handling som du och endast du ska ansvara för. Och vårda ömt. Ge heller inte ut din kod eller koder från din bankdosa till någon. De här koderna används sedan till exempel för att komma in på internetbanken. Och de kan också användas för att skapa ett nytt bank-ID i ditt namn. Så att de här koderna är minst lika viktiga att skydda som ett bank-ID. Och avslutningsvis då ett praktiskt tips ytterligare förutom det som vi hörde föregående talare. Om du är osäker på om det har hänt någonting så kan man till exempel använda tjänsten Min BankID-historik som finns tillgänglig i BankID-applikationen eller i programmet. Så gå in där och klicka på Min historik så kan du se precis vad som har hänt med ditt BankID. Vilka identifieringar eller vilka underskrifter har jag som användare gjort och mot vilka företag har jag gjort detta. Är du osäker, ta kontakt med en närstående som du litar på. Ta kontakt med din bank. Och ta också kontakt och polisanmäl händelsen om du har blivit utsatt för ett bedrägeri. Jag tänkte därmed tacka för mig. Ja, jag tackar tillbaka. Men du kan få stå kvar så bara jag skulle vilja testa liksom en tanke på det nu. Absolut. Jag försöker förstå lite eller fundera på den här skillnaden mellan liksom ett bank-ID och ett lösenord lite grann. Skulle man kunna tänka på ett lösenord som att det är som en nyckel medan bank-ID är som pass? Jag tror du var inne lite på det i början. Eller är du ute och cyklar då? Jag skulle säga att bank-ID är på något sätt en huvudnyckel och en väldigt säker sådan.
Och den huvudnyckeln har du ju själv också ytterligare ett lås på som du aktiverar då med din PIN-kod eller med ditt Touch-ID eller med ansiktsigenkänning på mobiltelefonen. Ja, jag fattar. Och den här nyckeln är någonting som är väldigt, till skillnad från ett lösenord, så är den här nyckeln någonting som du har fått från en bank och som du och endast du har installerat på din mobiltelefon, på din padda eller i din dator. Just det. Så att jämfört då så är det en betydligt starkare lösning än ett starkt lösenord. Ja. Och ett starkt lösenord som du sen inte kommer ihåg å just andra sidan. Ja. Om du har gjort din hemläxa ordentligt. Precis. Det ska vi få lära oss snart. Exakt, ja precis. Det kommer en skola så vi håller just lite där. Vi fick också en fråga innan till och med vi började nu sända och sådär. Och frågan var då ungefär, men om någon ringer och ber en logga in med BankID till exempel. Och sen så har man gjort det. Vad är det de kan åstadkomma som är så mycket värre än om man har delat med sig sina lösenord? Liksom? Man kan väl säga att det beror lite på vilken typ av tjänst det är som man har blivit avlurad en inloggning till. I ett inledningsflöde utav ett bedrägeri så kan man ju tänka sig att bedragaren är där och fiskar efter mer information. Du kanske på så sätt släpper in bedragaren på ditt aktiekonto eller i din internetbank. Och väl där inne så kan ju bedragaren fortsätta spinna vidare. Mm. Nej, men vi har ju sett här nu att du har gjort de här transaktionerna vid det tillfället. Och för att kunna stoppa dem så måste vi ha den här informationen av dig också. Så att det kan vara som ett första steg i ett fortsatt bedrägeri. Det kan också vara så, beroende på hur bra eller kanske hur dåligt det här företaget har implementerat BankID-tjänsten. Så finns det ju möjligheter i vissa fall att med bara en inloggning eller en identifiering som grund, exempelvis söka krediter eller flytta pengar eller göra andra saker som faktiskt skadar dig och din ekonomi. Och man får ju också tänka på idag att vi skyddar ju inte bara pengar med BankIDs lösning. BankID skyddar ju också en hel del information. Om du skulle släppa in vem som helst i din journal till exempel på nätet där det står allting om vilka sjukdomar du har haft eller besvär du har haft så kanske det är information som sen kan användas i utpressningssyfte. Just det. Så att man får tänka på att det inte bara pengar utan information som är synnerligen skyddsvärd. Just det. Jag brukar försöka sammanfatta det med tre olika om här. Att om du som om ett BankID har givits ut på så att säga, korrekt sätt till rätt användare, då kan inte det BankID:et stjälas eller kapas på något sätt. Nej. Däremot så fiskar ju bedragaren alltid efter information för att skapa ett BankID i ditt namn. Mm. Och om du och jag som användare är uppmärksamma och medvetna och tänker säkert, så blir vi inte lurade. Och det sista omet här är att om företagen implementerar, alltså bygger in BankID på rätt sätt, så blir det en väldigt, väldigt säker lösning. Mm. Och vi har ju mycket skydd idag. Vi har våra QR-koder till exempel, som ni säkert har sett där ute på internetbanken, som gör att man inte kan så att säga logga in någon annan. Mm. Där jag med bara ditt personnummer kan ringa upp dig och lura av dig en inloggning. Det är ett sätt att stärka de här skydden. Och de flesta internetbanker har ju det på plats idag, vilket är jättebra. Och förhoppningsvis så kan övriga 5000 tjänster också får detta på plats i en nära framtid. Det är någonting vi hoppas på och jobbar för. Får jag bara ställa en till fråga då, bara för att jag är nyfiken här. Är det så, nu kommer låta lite kritisk här, men jag är nyfiken liksom. Är det så himla bra att vi går runt och liksom identifierar oss med hela vår personlighet överallt då? Eller är det... Det är en, som jag var inne på tidigare, det är en fantastisk möjliggörare också. I takt med att vi blir mer digitala så kräver ju också samhället det här av oss. Vi har ju de senaste 10 åren fått helt ändrade vanor. Många av oss använder ju exempelvis våra bankkort på helt andra sätt idag. Vi kanske, innan vi gör ett köp så kanske vi börjar med att flytta över pengar till ett visst kort. Just för att sedan då, för att försäkra oss om att de här korten som i vissa fall kan vara osäkra inte blir stulna till exempel. Just det. Vi kanske ber mamma eller pappa om pengar innan vi handlar den här smörgåsen på skolan. Ja. Och då sker det ju en swish som så att säga skyddas av BankID. Ja. Så att vi har ju under, och det har ju gått väldigt fort den här utvecklingen, vi har fått helt andra krav på vilket sätt vi använder så att säga, digitala lösningar och på vilket sätt vi också behöver skydda våra digitala lösningar. Ett av de mest
använda skydden idag, det är ju BankID. Mm. Absolut. Och också ett av de säkraste faktiskt. Just det. Gud vad bra. Tack så jättemycket. Har du något mer som du vill liksom tipsa om eller sådär? Jag känner mig ganska nöjd där. Ja, men bra. Och får hänvisa till både Internetstiftelsen och BankIDs källor för hur man bör tänka säkert framöver också. Toppen. Det finns väldigt mycket bra att läsa på nätet för den som är vetgirig eller den som är nyfiken. Eller den som har fått skrämselhicka så här på fredag morgon. Toppen. Stort tack.